Med Hej, hej! Moa, Rasmus och Viktor heter de. Nej, faktiskt heter han Figgen. Han heter Viktor, men han döpte sig till Figgen. Ja, Viktor, men kallas för Figgen. Kolla, Tajud 15. Men Figgen, vilken kolla, Noah, level är du i? Han är Tajud 8. Noah är Tajud 8. Figgen är i... jag är typ 15. Jag det står att du är lime, jag får inte fram någon lime. får jag får fram det. Lime game med Noah, Figgen och Rasse. Då kör vi! Vänta. Ja då. Okej, då kör vi då. Du är 13, Valle, sluta ljug! Så nu är jag du bara för Noah. Jag är 13 och Tajl 15. Jag ljuger väl inte? Jag är du som ljuger. Den lilla skit. Alltså det här är nice. Men Noah. Vilka inne? Jag är inne. Jaha. Har du fått någon kommentar? Vad vill ni kolla på livestreamen för? Jag skulle se på om vi har fått någon kommentar. Har det kommit någon kommentar? Rasmus TV. Nice game, han skriver Rasmus TV. Noah, trycker du? Du va? Det är som TV, nice game. Ja. Men jag har inte någon game ändå, alltså. Oh, jag är inne i gamet, skriver nice game. Varför trycker inte Noah? Nu. Jag är till inne. Så har du så långt i för? What the heck, jag fick error. Va? Jag fick någon error, det stod error uppe i hörnet. Inte med. Jo, nu, alla som är inne, skriv något i kommentarerna. Ja, vilka? Jag är inne. Jag är inne. Det är tre stycken inne. Jag är inne och kollar kommentarer. Jag med. Vad sa? Jag kan inte trycka redden. Inte jag heller. Min är så här svart. Ja, men så, nu kan jag klicka redan. Jag kan klicka redan. Kan du än, eller? Det är en in och en kommentar. Gör den enda som är in och... Du filmar inte längre, Valle! Vad gör jag inte? Nej. Okej. Okay. Då sätter vi på ny. Förut. Nej, det var så här filmgrejs i morse sen så att vi får nu trycker då. Nu var det så igen. Vart det? Alltså, vi kan nu att trycka på red nu. Vänta. Vi kickar honom. Ja, tryck på redde. Se till för att han trycker, annars kickar jag honom. Jag kickar honom bara. Ja, du får inte klicka redan. Ja, nej, han tryckte nyss på redde. Vad gjorde han? Ja. Nej, det gjorde han inte. Men då ska jag kolla, på livestreamen. Ja, gör det. Han tröck inte, Reddy! Nej, för man ser inte honom. Nu joinar han igen. Ja, jag börjar honom. Så, men, nu får han... Han kommer inte köra! Ta bort han! Han kommer inte köra! Jag kommer bjuda in min kusin istället! Ja, vem är din kusin då? Han kommer in. Kan du skaffa partyljud? Jag kommer snart. Men herregud! Alltså! Vi kör med Noah. Han frågar om vi kunde skaffa partyljud. Noah! Kan du trycka
leka på Red eller inte? Nej, han kan inte. Är Noah skicka party till mig? Jag går in på Noahs party. Ja, oh, vänta. Där, nu fick jag. Hallå? Noah? Hörde du inte oss? Men vi kan inte prata med, vad heter det, med Viktor. Nej, för han spelar på dator. Rasmus, ska du ut och fråga om han har headset? Jag kan gå ut och fråga honom. Jag lämnar så frågar honom om han har headset. Okej. Okay. Det är så sämst, för när jag går ut så sänds headset. Okej. Okay. Då kör vi. Det är en som tittar nu. Det är jag, tror jag. Men jag måste se kommentarerna. Nej, jag heter Valle Jansson bara. Jag skrev tja mina egna kommentarer. Den lila gubben Rasmus, eller Rasmus, vad säger jag? Vad sa du? Subba på mig nu. Vad gör du inte? En bra ställe. Lucky landing. Jag kan sätta min stream så jag ser vad liksom vad ni jag kommer precis dra. Jag kan sätta så jag kan se vad ni skriver i kommentarerna, men då blir det i streamen också. Min röst är fucked up när man spelar in den. Har ni märkt att min röst är fucked up? Tjena nu. Vem? Ja, de är streamen, ja. Ja, de är streamen, ja. Först var med min kompis i stream. Ja.
Jag fick Legendary Scar. Det var mitt första vapen jag fick. Så jag har ingenting, jag har ingenting. Jag fick så här för jag ville stänga av min TV. Jag fick inte på skärmen. Så nice är det inte. Jävla noobigt. Nice. Noah! Jag skulle inte ta, det var Rasmus. Det var Rasmus som skulle ta vad heter det, kistan. Jag skulle bara ta bort Rasmus därifrån så jag kunde komma in där. Men jag har blås, jag blå shotgun också. Au. Nej, pumpen är pump. Vem har luta? Vem har luta moderna hus? Är det som har mest loot i sig, det mest moderna? Jag hittar en... Vill någon ha en grön AR? Det ligger i det huset jag är i. Ja. Hör man inte er? Hör man inte er? Nope. Noah bara, Noah tar exakt all min loot. Nice. Kulik sätt att komma över. Jag vet inte vad Rasmus... Ja, jag vet. Jag, inte längre, för jag fick en, precis en Legendary Scar i den, så det är ganska bra. Vad har du inte? Rasmus, Rasmus har en bolt. Nej, jag vet inte. Det ser ut som en bolt. Jo, han har en bolt. Nej, han har inte den som automat i alla fall. Nej. Han har typ... Vilken färg är den, Rasmus? Ge mig ammo. Ammo. Jag tror det.
Vill någon ha en stor? Vill någon ha en stor? Chill. Jag är här under någonstans. Den här! Nå. Det finns inget nice ställe kvar. Ja, det ramlar ner små. Det ligger små. Nu var det du som sköt. Jag vet inte varför jag tog samma sköt. Shit. Vilka är inne som tittar? Vilka tittar på min stream? Sen är det en till. Men det är tre stycken. Så alla som tittar, skriv något i kommentarerna förutom några. Bra Noah. Besök kanalen Noah Lundqvist. Du heter ju Noah Lundqvist. Det är din kanal. Jag kan inte låta. Har du väl? Vänta. Fan, du har ingen kanal. Exakt. Ja, exakt.
Jag tog en screenshot. Kommentarer. Dela. Ut. Ah, jag gick ut. Var det mikrofonen? Vad ser du? Jag ser det när man går ut från, när man går ut från mig. Noah, kan inte du också skaffa YouTube-kanal? Kan inte du också skaffa YouTube-kanal? Varför inte? Det är kul. Nu har vi ställt överallt där det typ störtade sån här skit. Då har den typ ställt en lasp. Nice. Men hur ska vi ha det här? Oh, just det. Jag tror att de hör inte det. Men då hör Noah, hör ni själva nu då? Hör ni er nu också? Eller? Någon har missat någon legendary skit här. Jag ska tävla. Ey, no. Kom, ställ oss vid start så ska vi springa till ett varv. Ja. Det kommer ju vinna. Nice, man kan fuska över däcken. Lite noobigt att springa hela den här med sträckan och bara hoppa. Man kan ju skjuta varandra. Fan. Jag är glad, mamma. Så legendary score. Alla missar den, mamma. Jaha, där var den borta. Du bara dör inte bara, du bara. Inte nå. Noah försvann. Klättrar upp i luften så tar typ
Snälla. Varför hoppar jag inte bara ut ur vattnet? Och just nu får ingen min loot för nu ligger ut ur vattnet. Ja. Så där ja. Jag ska bara fixa lite med min stream här. Ja, jag sparar. Vänta, jag måste bara titta. Rasmus. Prata typ så här. Men alltså, prata i streamen. Fortsätt prata. Man hör inte er. Hallå? Rasmus, prata lite så här. Ja, jag hör det, men kan du prata i streamen? Som jag har gjort om med min stream nu. Jag har gjort om med min stream. Kan vi bara ha lite tv och se? Ja, vänta, jag ska bara säga. Morfar! Hej! Nej, men jag... Okej, men vi kan köra en match. Nu ser jag så här, när jag skriver i kommentarerna. Mm.
råkar falla för köp. Råkar falla för köpa tajer så kan du köpa det. Jag failar mitt snygga bygge. Ja, vänta, jag måste bara fixa. Nu är det jättemånga. Ska vi ta fiskar? Men vi tar Loot Lake. Vi tar sjön. Ja. Okej, okay, jag måste sluta nu. Jag är inte streamen. Vill du ha frukostkorv eller vill du ha hotdogs?